15 sekunder. Då rullar startbilen. Klart för start, lopp 5, V65s tredje avdelning, Lantmännen maskinslopp. Struken är nummer 8. Vi har ekipagen på väg mot startplatsen. Och det är enbart Ston bakom bilen svingar. 8 ekipage som nu har 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet allra snabbast från början. Nummer 3, Fly High Kent, är invändigt. Även 2, My Life Pointer. 3, Fly High Kent har hand om befälet. Som andra 2, My Life Pointer. Bit ner till tredje hästen. 1, Honey Ram. Där utvändigt 6, Chivas Bluegrass. Som femte, 4, Ladies Photo. Det är 3, Fly High Camp före 2, My Life Pointer här i utgången av den första svängen. Vi nu kommer upp till 500 meters passeringen. Det halvvarvet har vi travat i trakterna kring en. 10, 3, Fly High Camp före 2, My Life Pointer. Tredje inner ett Honey Ram där som första häst i andra spår. 4, Ladies Photo har i sin rygg. 9, LeMond. Tredje ytter för 5, Carmen är. Invändigt som 4, 6, Chivas Bluegrass har i sin rygg. 7, RB Hanover. Men det är 3, Fly High Camp för 2, My Life Pointer. Där utvändigt 4, Ladies Photo. När vi alldeles strax kommer upp till 1000 meters passeringen med 3, Fly High Camp i ledningen, så har vi travat 1000 meter på en 13,2. Vi har dem här med ett drygt halvvarv till mål in i slutsvängen. 3, Fly High Camp leder med 4, Ladies Photo på utsidan. 2, My Life Pointer är i rygg på ledaren. Där bakom i andra 9, LeMond. 5, Carmen är. Så ser